Hej allihopa! Idag tänkte jag byta styre. Ni kanske undrar, varför då? Jo, framförallt, just på den här modellen är det ju ganska högt styre. Så jag tycker det är niceigare att ha det lågt. Få lite bättre kontroll, du vill ju ha ner tyngdpunkten då du kör. Alltid låg tyngdpunkt då du kör. Därför vill du ha ner vikten. Får du ner styrhöjaren så får du ner vikten. Du kommer närmare skidorna med händerna. Du har bättre kontroll. Jag vill också ha ett smalare styre. Och styret jag kommer montera är ett rakt RSI. Jag kommer inte alls åka med RSI-styre. Alla andra komponenter är RSI. Styret är från Skins. Och det är deras kromoljestyre. Det här blir grymt att åka med för att det är inte aluminium. Det är så kallat kromolje. Väldigt robust styre. Och så funkar det bättre med handtagsvärmarna också. För att det kyler inte lika mycket som aluminium helt enkelt. Så där kommer bli kung. Och fördelen med det är att det går att kapa den bredden man vill ha. Och så sen kan man ju flytta in både gasen och bromsen längre in. För att få en tajtare känsla. Jag tycker fördelen med det är ju när du ligger på skrå. Du får ju liksom, har du ett brett styre. Då blir det väldigt lång väg till andra sidan. Dalsidan om man säger. Har du ett smalare styre så kommer du liksom närmare. Och jag tycker det är lättare att ha kontroll på det sättet. Sen burkremmen som sitter i originalen behöver jag inte. Den använder jag aldrig. Utan jag vill ju alltid ha händerna på båda handtagen så att säga. Och det är också lättare om du har ett smalare styre. Här har vi då grejerna. Det är ju en 3-tum styrhöjare jag kommer montera. Pivotadapter. Handtagsvärmare har jag också RSI. De här grejerna fick jag med från Vilhelmina Motorcenter. Sjukt mycket tack för det. Att det bara installerade. Jag har ju kört kanske 2 mil jag har kört. Men nu känner jag att jag vill ha lägre styre. Vi sätter väl igång! Innan jag då monterar allting så känner jag på styret. Jag ställer mig på skoten och känner ungefär vilken bredd vill jag ha. Och det här känns ju väldigt brett liksom. Jag flyttar in lite grann. Här känns det ju bra. Det blir ju sådär, det blir ganska mycket ändå. Men sen kommer jag här på hoxen från originalstyret så det plussar sig på lite. Så jag får ju, jag kapa. Någonting. Det här blir nice. Japp. Det här, men det blir bra. Öppnar vi upp. Här inne sitter ju alltså kablaget. Så vi behöver ju inte ta lös varken luftburk eller huv. Sidopanelen kommer vi måste böja upp lite igen bara. Så vi tar bara lös det här. Ursäkta, jag är lite snorig. Hänger den här på sidan här. Så. Sådär, väldigt enkelt. Öppnar vi upp här. Handtagsvärmare. Kommer montera RSI-antag och de har ju ändar som ser ut så här. De är inte ihåliga som Polaris original. Jag brukar åka Polaris original annars. Men jag testar de här. Vi monterar de här och så sen testar vi utan hox. Ser du igång? Känns det bra? Ja, nu är styret klart. Padden vart ett litet mek, men ja, den funkar väl. Jag tänkte lägga upp lite såna här videos i vinter.
Både på när jag byter såna här grejer typ och blir mycket körning också. På när jag kör teknikkörning. Vill du säga hej då? Men innan det ska jag säga så här, prenumerera på den här kanalen och så trycker ni på ringklockan så får ni se mer videos och tips och tricks och grejer. Hej då.